PowerPoint har många fiffiga funktioner för bilder. Och det lite luriga med den här funktionen är att du kommer inte åt dem ifall du inte har en bild. Det funkar så här att när du klickar på ett bildobjekt så får du en extra flik plötsligt. Bildverktygformat heter den. Jag brukar kalla den för vid behovsflik, för de här flikarna dyker bara upp ifall det är så att man har klickat på någonting där funktionen går att använda. Men när jag har klickat på en bild så får jag också format för bildverktyg. Och här finns lite trevliga saker att göra. En sån här väldigt enkel sak är att här finns lite olika färdiga utseenden att lägga på bilden. Och som vanligt så bara för jag muspekaren över och så ser jag förändringarna. Den här har jag för mig att jag tycker är snygg. Och det är också så att de går att förändra ifall man är nästan nöjd men inte riktigt. I det här fallet tycker jag till exempel att ramen är lite för tjock. Så då väljer jag bildram och tjocklek. Och så går jag ner till 3-punkters ram istället. Så blev jag väldigt nöjd med min bild. Givetvis så går det att ändra storlek på bilden genom att dra i den. Och det finns också funktionen för att beskära bilden. Om jag har bilden markerad och väljer beskär. Och sen så kan jag välja beskär efter form och proportioner. Så här. Så får jag den kvadratiskt. Och du ser att jag har något mörkgrått här liksom utanför. Det är själva bilden. Så om jag klickar och drar här så kan jag välja vad som ska synas i bildrutan. Så någonting. Och sen så klickar jag utanför för att bekräfta eller bara klicka bort knappen igen. Det finns andra möjligheter under beskär, till exempel att man kan välja att beskära efter en form, till exempel göra den cirkulär eller elliptisk om man skulle vilja det. Här borta finns också möjlighet att lägga på lite olika effekter på sin bild ifall man skulle vilja göra det. Här får jag den till exempel att se ut som om den vore ritad. Jag vet inte riktigt varför jag skulle vilja göra det, men jag kan det om jag har lust. Så det finns ganska mycket som går att göra med bilder och det är bara att utforska. Och du hittar allt det här genom att markera ett bildobjekt så får du upp fliken bildverktygformat. En annan grej som är väldigt fiffig det är att om jag har en bild som jag är ganska nöjd med och vill göra en bild som är nästan likadan så behöver jag inte börja från början. Jag har ju till exempel här nere ett diagram som visar olika kreaturs inställning till kanoter. Och nu skulle jag vilja ha även en som visar böndernas inställning till kanoten. Och istället för att börja om och göra en ny sån här så tar jag och väljer ny bild och så den nedre knappen här. Ny bild och duplicera markerad bild. Så får jag en identisk bild och här kan jag ändra till bönder. Och när jag nu markerar mitt diagram så ser du att jag får inte mindre än 3 stycken olika vid behov flikar. Och om jag går in på den vid behov flik som heter design så har jag knappen redigera data. Så att jag helt enkelt bara kan ändra siffrorna till naturligtvis de värdena som stämmer med min undersökning. Och sen så har jag då ett diagram som ser ut, alltså som följer stilen från det gamla diagrammet men som visar helt nya värden. Så alltså duplicera en bild på ny bild och duplicera och behovsflikar dyker upp så fort man klickar på någonting som går och förändra på något vis. Och då så kan man välja de olika knapparna för att hitta de förändringar som går att göra. Det var väl fiffigt?